Nicke tyckte att han kände igen den här svansen som kom i full fart emot honom. Men det kunde inte vara Hundis. Hundis skulle aldrig åka så där fort. Hur många rullskridskåkande taxar kan det finnas i den här stan? Äntligen var det över. Hundis ångrade att han provade de där rullskridskorna. Han ville aldrig se dem igen. En hund på rullskridskor, du måste vara en duktig liten rackare. Och så stilig. Men det var klart, han passade faktiskt bra i de där rullskridskorna. Med lite övning blir han stans stora stolthet. Duktig bove. Hundis kunde inte komma på något värre än att åka rullskridskor helt utan kontroll med en katt på ryggen. Inte för en... Wow, den där katten skateboard är gjord av en hund! Gnocchi upptäckte att när pojken lutade sig kunde han styra. Det kanske hon också skulle prova. Nicke tyckte att han kände igen den där flygande hunden. Men det kunde inte vara Hundis. Hundis skulle aldrig flyga. Men det är klart, hur många flygande, rullskridskåkande hund- och kattteam kan det finnas här i stan? Nicke tyckte att det här var ett bra tillfälle att visa Hundis hur man bromsar. Hur mycket Nicke än försökte att bromsa så åkte de fortare och fortare. Han trodde aldrig de skulle kunna stanna. Ända tills... Hundis, jag har varit orolig. Vad har du? Du är en lortgris. Ser ut som att han inte är den enda. Vi kan inte låta hyresvärden se oss så här, Hundis. Jag hämtar en handduk och tvättar av dig, gubben. Det är bäst att vi tvättar dig också, Nicke. Nej, men vänta lite. Nicke? Hundis var säker på att han hade lärt sig åka rullskridskor om inte den där apan och katten hade varit i närheten. Men låg det inte ett par rullskridskor här? Måste ha inbillat mig det. Mm.
Kaninerna var för snabba. Nicky måste lura dem på något vis. En inne, sex kvar. En sak var tur för Nicke. Kaninerna var för små för att fatta det där med fotspår. Det räcker inte bara att vara smart när man fångar kaniner. Man måste ha en keps också. Tre inne, fyra kvar. Ekorrar gillar inte överraskningar. Inte ens små överraskningar. Nicke räknade kaninerna. Han hade fångat Snövit, Fläckis, Svartöra, Bomullstass, Brunis och ekorren Hoppsan. Lägg till att bli fångad av en apa på listan av överraskningar som ekorrar verkligen inte gillar. Alla fotspår leder inte till söta små kaniner. Hej Nicke! Vad gör du? Bill var snart klar. Nu var det bråttom för Nicke. Nicke hade fångat alla kaninerna, utom Herbert Nilsson. Och snart skulle Bill komma hem. Nicke hade letat överallt. Vad han behövde var en kaninexpert. Men vem vet mycket om små kaniner? Det kommer aldrig att fungera. Nicke försökte förklara att hon inte hade tid att leka med en trasselsudd. Hon måste leta efter Herbert Nilsson. Men det var ingen trasselsudd. Det var Herbert Nilssons svans. Hej Nicke! Håller du kaninernas sällskap? Tack! Som tack för det och för att du har haft tålamod ska du få klappa en precis nu. Att klappa en kanin är inte lätt. Det handlar om att alltid ha full uppsikt. Nummer ett. Ta bort haspen. Men du vill väl klappa kaninerna, eller hur? Okej. Du är verkligen försiktig kompis. Hörru. Hur är det där ekollandet hamnat där?
Nicky undrade om giraffen bodde här med en vän, som mannen med den gula hatten. Giraffen och zebran sa inte hej. De kanske inte såg Nicky i mörkret. Det var inga djur som var här. Det här var verkligen underligt. Skuggorna från möblerna såg ut som djur. Han ville väldigt gärna visa det här fantastiska för några andra. Vi vill att du ska se hur den nya färgen ser ut innan vi målar hela rummet, herr Glas. Jag har valt den där färgen själv. Alla tycker att det är ett tråkigt rum. Jag vill ha det fyllt av liv! Nej, jag vet inte exakt vad du menar med fyllt av liv. Nicky var överlycklig. Någon hade kommit för att titta på vad han hade gjort. Men de såg inte nöjda ut. De kanske måste titta en gång till. Nu när ljuset var släckt, eller när det var tänt, kunde väl alla se samma djur som Nicky såg. Har ni gjort det här? Nej! Apan måste ha gjort det! Nicky hade sett upprörda människor förut. De behövde oftast vara i fred en liten stund. Stoppa den där apan! Apa målar rum. Målarkvinna upprörd. Det måste vara Nicke. Det är bara en fågel. Nicke tyckte att hans fågel var okej. Men han kunde göra en kanin mycket bättre. Vadå? Din kanin? Jag vill prata med dig, Nicke. Nicke! Har du målat ett rum, din olydiga apa? Jag vet inte hur jag ska kunna tacka dig, Nicke. Alltså, jag... Tacka honom! Tacka honom! Tacka honom! Vet du, jag trodde nästan att det där var en häst. Men, wow! Det är en zebra! Bara ett geni eller en apa kan göra något sånt här. Jag kan hyra ut det här som glaspalatsets djungelrum. Nicke, glaspalatset är alltid halvfullt, men med fler sådana här specialrum så slår jag vad om att det snart blir fullbokat. Haft en bra dag? Ja, Nicke fick ett jobb idag och det funkade jättebra. Hundis verkar glad att vi är hemma. Hundis var verkligen glad över att Nicke var hemma igen. Och ute på stan verkar det fungera bra. Jag tror bara att han är hungrig. Jolins silo. De hade flutit tillbaka på floden. De var inte vilse. Allt de behövde göra var att komma i land. Det var en lång väg att springa, men de visste att när de kom fram till silon så skulle de vara
helt vilse. Det var fel silo. Nu var de mer vilse än de små kycklingarna. Nicke kunde inte ens se floden. Han kände inte igen sig alls. Men där var ankstenen igen. Ett landmärke. Nicke fick en idé. De kunde se den stora ankstenen. Vad hade de mer åkt förbi på floden? De stora träden. Båten. Och Brolins silo. Solen gick ner bakom Brolins silo. Plötsligt kände de sig inte så vilse längre. De sprang till ankstenen. Men när de kom dit tyckte de inte att det såg ut som den stora ankstenen. Men när Nicke gick runt stenen så såg han att det var den stora ankstenen. De stora träden. De hade hittat nästa landmärke. Och där var båten. Ett landmärke till. Om de bara gick längs med floden så skulle de hitta silon. Med solnedgången bakom sig. Men Nicke förstod att om de skulle gå längs med floden hela vägen runt så skulle det ta för lång tid. De kunde ta en genväg istället och följa solen. Det kunde inte bli lättare. Okej, det skulle varit lättare om de såg var de gick. De skulle gå mot solen. Men hur skulle de hitta? Det var den här vägen. Kycklingarna kände igen de där apfötterna. Vi kommer aldrig att hitta kycklingarna i det här mörkret. Nicke! Sa jag inte att du skulle stanna vid flodkanten? Åh, du har hittat dem! Du är en hjälteapa! Nicke, hur hittar du dem? Efter en dag när man varit vilse på landet finns det ingenting som är så skönt som att åka tillbaka hem till stan. Såg du flotten vid floden? Bill har byggt den åt oss. Nästa helg tar vi en avkopplande flotttur. Skulle inte det vara kul? Jag har letat överallt efter dig. Nicke ville leka mer med paketinslagarna. Men han var tvungen att gå hem med byxorna. Nicke hade inte varit borta speciellt länge. Men när han kom hem... Presenten var borta.
Åh, tack för att du hämtar byxorna, Nicke. Ja, jag vet hur nyfiken en liten apan kan vara, så jag har ställt undan presenten. Så du kan tänka på något annat. Men att han hade gömt presenten gjorde Nicke ännu mer nyfiken. Det var första gången som Nicke såg att väggarna var inslagna. Det såg ut som det satt presentpapper på presentpapper. Det fanns säkert 100 olika lager med presentpapper här. Eller kanske inte. När pappret var slut försökte Nicke sätta tillbaka det igen. Men det ville inte sitta kvar. Då kom han på hur han skulle göra ett perfekt badrum som skulle passa till professorns födelsedag. Är det du, Nicke? Se till att du tvättar dig innan professor Wiseman kommer. Och du, kan du se till att skålen med den färska frukten står framme så att hon ser den? Så lätt slipper du inte undan. Du har inte tvättat dig. Händer är alldeles kladdiga. Okej. Vad är det som har hänt här inne? Professor Wiseman. Hjälp mig att städa undan här inne. Hej, Nicke. Är allting bra? Jag kommer alldeles strax. Jag har köpt din favoritfrukt. Varsågod. Är det här en bananapelsin? Man kan inte sätta skal på frukten, Nicke. Det kan bara naturen göra. Men å andra sidan, naturen gör inte bananapelsiner. Ledsen, jag är... Ha den äran. Från Nicke och mig. Åh, det hade ni inte behövt. Vill du hjälpa mig att öppna den, Nicke? Jag hade aldrig gissat att det var sån här i paketet. Det var därför det var inslaget så. Min favoritsymfoni. Du kom ihåg det. Mm. Tack. Vi lyssnar på den under middagen. Jag kan äta. Nicke tyckte det var bäst att han tog något att äta. För det här skulle ta lång tid. Nicke höll på att göra i ordning frukost medan mannen med den gula hatten arbetade med ett viktigt jobb. Den här lantluften var precis vad jag behövde. Ja, till aftonen kommer min hyllning till professor Wiseman att vara perfekt. Med hennes stora visioner. Och hennes goda insikter, just det. Utställningen. Ulliga mammuten. Hennes kärlek till den ulliga mammuten. Okej. Nu äter vi frukost.
Frukt och ägg är ju gott. De här skåpen är ju för små för oss. Vi kanske borde köpa mindre mat. Tanken på att få mindre mat gjorde Nicke ännu mer hungrig. Nåja, vi behöver i alla fall frukost. Du, jag åker till marknaden. Du kanske kan skriva färdigt mitt tal när jag är borta. Jag ger hoppsan lite extra nötter. Han lagrar sin mat. Ekorra gräver ner sin mat i marken. Sen när de behöver den, gräver de upp den och har massor att äta. Nicke visste inte att man kunde förvara sin mat under marken. Nicke och mannen med den gula hatten behövde verkligen ett bra ställe att förvara sin mat. Knappt vänta tills han skulle få beröm för det smarta ekorrskafferiet. Nicke! De här munkarna blev ju supergoda! Nicke, den här fisken blev fantastisk. Ja. Okej, nu äter vi frukost. Sen ska jag jobba på mitt tal. Var är vår mat? Nicke, det är visst en mattjuv i farten. Varför skulle någon vilja stjäla konserverad paprika? Nicke ville förklara att det var han som hade tagit hand om allt. Nej! Har vi jordekorrar? Har ekorrarna stulit vår mat? Min paprikaburk. Varför skulle någon vilja gräva ner den? Hundis och Nicke var inte bara vilse. De var vilse mitt i natten. De kanske inte kunde se vägen hem. Men de kanske kunde höra vägen hem. Nicke försökte komma ihåg alla ljud han hade hört på vägen. Här stod de, vilse mitt i natten, och allt den där dumma apan kunde göra var, ja, vad det nu var. Då fick plötsligt hundis en idé. De kanske inte kunde se vägen hem, men de kanske kunde höra vägen hem. Han försökte komma ihåg vilka ljud han hade hört. Oh.
Nu var det Hundis superhörsel som gällde. Det där var inte rätt ljud. Så gatumusikerna kunde inte vara åt det hållet. Antingen var det där fel ljud, eller så hade musiken fastnat med tungan i trumpeten. Hundis visste att de närmade sig, eftersom ljudet blev högre och högre. Men då blev det plötsligt lägre och lägre. Hundis försökte komma på hur de kunde ha sprungit förbi ljudet. Men vissa saker kan en hund helt enkelt inte förklara för en apa. Och sen började de arbeta tillsammans som ett lag. Nicky berättade vad han hade hört. Och Hundis använde sina superöron för att spåra ljudet. Hundis och Nicky hittade hem. Till gränden utanför deras hus. De var hemma för att de hade samarbetat. Hundis kunde inte minnas varför han hade tyckt att Nicky var ett problem. Ja, rummen är städade här. Ni skulle ha sett all smuts jag tvättat bort. Den här behållaren innehåller det smutsigaste vattnet jag sett. Nicky ville verkligen se världens smutsigaste vatten. De gör inte reservdelar till den där modellen längre. Den är för gammal. Vad säger som ett nytt, fint kylskåp? Gammal? Den är ju klassisk. Jag gillar den. Nej, jag ger mig inte förrän jag har hittat ett handtag till min modell. Det kändes som Nicke aldrig skulle få hänga upp sin teckning. Och då fick han se det. Nicke berättade hela historien och sa att han skulle hämta mannen med den gula hatten. Vad säger han? Jag vet inte. Jag pratar inte apspråk. När han kom tillbaka med mannen var kylskåpet borta. Är det du ville visa mig borta? Men du, var är tallriken? Och din teckning? Nicky mindes att han la ner dem. Men nu var de också borta. Frun, har ni sett en pizzatallrik med en fin teckning som låg bredvid? Före eller efter de tog mitt gamla kylskåp till soptippen. Jag
Jag vet inte hur det gick till, men om din teckning är här, Nicke, så hittar jag den. Du kan väl titta på den stora magneten medan jag pratar med ägaren? Ursäkta mig. Nicke här gillar verkligen magneter. Får han titta på? Ja, visst. Gör ingen bus nu. Det här är en kraftig elektromagnet. Tryck på den röda knappen och se vad som händer. Ser du? Då stängs magneten av så vi kan släppa ner saker. Tryck på den gröna. Då drar vi upp saker. Tryck på den röda knappen och släpp ner den i krossen. Nicke kunde inte låta sin allra bästa teckning åka ner i krossen. Nej, inte spaken, knappen! Hur ska man hitta en pizzatallrik i den här röran? Här är den! Oh! Och där är exakt ett sånt där handtag jag behöver. Hur mycket vill du ha för det? Kranföraren borde få ägare lön. Nicke och mannen med den gula hatten hade gjort de uppdrag som de hade planerat idag. God natt, Nicke! Nicke? Nu hade han verkligen gjort alla uppdrag. God natt, Nicke. Den här dagen började med en massa bankande och slamrande. Alla människor hörde det. Men det var bara en som var så nyfiken att han måste titta efter vad det var. Wow! Vilken häftig byggarbetsplats, va, Nicke? Det är så här det ska se ut när det är klart. Min hatt! Hjälp! Min hatt! Fånga den! De här metallboxarna såg viktiga ut. Metall på utsidan. Smaskiga smörgåsar på insidan. Men det fanns så mycket spännande att titta på, så Nicke ville inte slösa bort sin tid på mat. Maskinerna är mycket roligare när de bankar och slamrar. Där ser ni, nu hörs det igen. Varför knirrar och knarrar min byggnad? Jag tror marken under byggnaden rör sig, men jag kan inte komma på var och varför. Jag vill att det här stället ska vara säkert. Vi måste stoppa bygget tills vi har hittat problemet. Nicke,
Nicke, kom ner! Det där är ingen lekplats! Hej Polan, är det din apa? Och är det här din katt? Nej. Jag vet vem det är och... olydig katt. Ja, jag får väl bjuda på lunch. Nästa morgon gjorde mannen med den gula hatten ett specialrecept. God morgon. Vad vill du ha till frukost? Våfflor eller pannkakor? Våfflor och pannkakor ska bli... Ledsen, Nicke. Det finns inga blåbär. Vi får hitta något annat att lägga på pannkakorna då. Ja, eller så går du ner till affären och köper blåbärssylt. Okej, Nicke. Det här är en 20. Så var väldigt... försiktig. Nicke märkte att det var något som var annorlunda. Det hördes inget bankande och slamrande. De kanske var klara. Byggnaden var nog klar. Blåbärsskylten fick vänta. Byggnaden var inte klar. Men det var ingen som jobbade idag. Det här var kanske ett perfekt tillfälle att se sig omkring utan att störa någon. Hur ska han nu betala för blåbärsskylten? Sen måste Nicke ge Kompass blåbärsskylt som tack för hjälpen. Det var en härlig sommardag. En sån där dag när man vill sparka på en boll. Om och om igen. Och det var precis vad Nicke gjorde. Ja, men du har blivit duktig, Nicke. Bara lite mer träning så. Självklart. Om man ska bli bra på något så måste man träna mycket. Oh, hörru! Du måste gå nu. Du ska väl passa Charlie idag, eller hur? Om man ändå kunde vara hundvakt och träna fotboll samtidigt. Hej Nicke. Tack för att du gör det här. Jag ska bara vara hos hårfrisan i en timme. Jag vill ju ta Charlie med mig, men en del är allergiska mot hundar. Du får gärna sitta hundvakt hemma hos oss. Eller så kan du vara ute. Charlie gillar parker. Okej, ha det kul. Bettan och Stefan säger att Charlie har smitit iväg några gånger. Så håll ögonen öppna. Woof!
Om Charlie kunde slita sig loss från kopplet så här lätt så skulle Nicke aldrig få någon chans att träna fotboll. Om man inte tränade här. Det var inte lika bra som parken, men det fick duga. Och det bästa var att det fanns ett fotbollsmål här. En del hundar vet inte vad det är för skillnad på att leka och träna. Att jaga Charlie var faktiskt lite kul. Charlie skulle i alla fall inte kunna krypa ut där igen. Kan du upprepa det där? Vad säger han? Nummer 7? Nummer 8? Var det någon som uppfattade det där? Ja, jag förstår inte vad han säger, men jag litar på honom. Tågmästare, nu har vi kommit till oordning igen. Tågmästaren, du sa väl att jag skulle backa, eller hur? För en smart liten apa var det till och med lättare med riktiga tåg än med leksakståg. Allt han behövde göra var att flytta tåg nummer 5 så att det kom först. Nicke var en duktig tågmästare. 5:an var flyttad så att den låg först. Och sen kom 8, 7, 9 och 6. Nu var det 6, 7, 9, 8 och 5. Nu var det 7, 5, 6, 8, 9. 6, 9, 7, 5, 8. 5, 6, 8, 9, 7.
75689, 56897, 87956, 5657, 689 och sen 356. Är det jag som har fel? Alltså, jag tyckte det lät som en apa. Det var inte längre lika lätt som i leksakståget. Nicke behövde hjälp. Flint var precis utanför och jämförde marmeladsmörgåsar, men han visste inte att en liten apa behövde honom. Nicke fattade inte varför den där varningsklockan inte ringde. Titta, om hela smörgåsen är likadan så måste ju halvorna vara det också, visst? Tack för att du vaktade åt mig, Nicke. Jag tar över nu. Wow! Helt galen tågresa. Du skulle inte tro mig, Nicke. Nicke ville fortfarande bli tågmästare, men bara hemma hos sig själv där han kunde äta en hel smörgås. När man delade smörgåsar i två halvor blev det bara problem. Det var en perfekt dag att promenera på Stora gatan och fundera över numren på husen som blev högre och högre. Var slutar de någonstans? Det var precis vad Nicke gjorde den här dagen. Ända tills han blev nyfiken på ett ljud. Vill du spela basket? 23! När är det min tur, Stefan? När jag missar. Om jag missar. Så, vad var jag? Åh, ja, 23. Jag ska försöka göra en nytt rekord med 24 mål i rad. Åh! Nu är det din tur, Bettan. Här, du kan försöka, Nicke. Du kanske kan slå Stefans rekord. Det var ett. Du måste göra 23 till för att slå mig. Nicke var säker på att han kunde göra 24, 34, kanske 104 mål. Och nu då? Vad sägs om minigolf? Har inte spelat det? Det är kul. Det finns ett slott och en väderkvarn. Jag ska visa hur man gör. Jag är bra på det här. Du får poäng efter hur många slag du hade för att få bollen att komma ner i hålet. Nicke hade ett mål. Han skulle bli bättre i minigolf än han var i basket. När han närmade sig hålet på första banan visste han att han var mycket bättre på det här spelet. Inte så hårt nu. På bana 1 fick jag en 5, Bettan fick en 8 och Nicke 27. Nicke hade inte varit i närheten av Stefans 23 mål i basket, men han hade redan högst poäng i golf. Hoppa!
På den här banan har Bettan 4 och jag 3. Om du slår i den nu så får du 9. 9? Nicke var säker på att han skulle kunna få högre poäng. Så han gjorde sitt bästa för att missa. Det var 10. Kämpa på. 11. 12. 13. 14. Slå mot väderkvarnen igen. Det var 20. Att få höga poäng i golf var lätt. Nicke var född till golfspelare. När matchen var slut räknade Stefan ihop poängen. Jag hade 35. Det är mitt nya personliga rekord i minigolf. Bettan hade så mycket som 58. Och Nicke, 257. Nicke tyckte det var omtänksamt av Hundis att hjälpa honom när han hade så bråttom. Nicke var ivrig att visa upp sin osmälta prispokal. Den gula hatten var borta, så mannen var inte hemma. Då kom Nicke på att han kunde visa pokalen för kompass. Duvor gillar intressanta saker. Nicke hade glömt att duvor gillar att landa på intressanta saker. När han hade landat började glasspokalen att ändra form. Och sen började den att smälta. Du tappat den? Åh, du får inte tappa glas. Den smälta. Där var din första glas. Nu den frusen. Jag givar dig ny fin glas. Nu kom ihåg, ingen sol, inte tappa. Bara ta hem denna snabbt. Nu har han fått ännu mer glass. En till glass. Nu blev Hundis nyfiken. Fanns det ingen sol som kunde smälta den. Nu behövde Nicke bara vänta på att mannen med den gula hatten skulle komma hem. Ett löv från entrén. Som tur var hade Nicke tid att tvätta den så att den skulle vara riktigt fin när mannen med den gula hatten kom hem. Nyfikna Hundis hade tur. Nicke ville verkligen visa sin pokal. Nu fattade han ingenting. Det var inte soligt. Han hade inte tappat den. Hällde du vatten på den? Ha! Då den börjar smälta också. Okej, okay. Det här var den sista. Ingen sol, inte tappa och inte tvätta den. Hörru, hur mycket glass kan en apa äta alldeles själv? Han måste dela med sig den här gången. Du äter verkligen mycket glass, Nicke. Åh, är det kalas? Var en snäll grannapa. Dela. Då har den ätit så mycket. Vi tar fast honom.
Vi har honom. Han är där. Pokalerna. Har du fått den där som pokal? Ja, men då får jag väl ta ett kort. Nicky kanske inte kan hjälpa det. Apor kanske är bara helt tokiga i glass. Det här var ju grymt gott. När Nicky fick sin första prispokal fick alla vara med och dela. Hej på dig, Nicky. Hej, Nicky. Du ser, det är i alla fall bäst att åka båt. Hej, Clint. Hej, Wint. Nicky, kommer du ihåg min bror Wint? Hej, Nicky. Ja, jag var på väg norrut och upptäckte att trafiken stod still här. Det måste undersökas. Den där ser fel ut. Tack, Wint. Åh, har du gjort det här? Men Nicky, du är från stan. Du måste ju ha sett trafikljus förut. Vet du inte hur de funkar? Nicky hade bara brytt sig om ljusen som talade om när man fick gå. De andra ljusen var ju för bilförare. Och Nicky körde aldrig bil. Nå, du är ju ung och du är en apa. Men du måste lära dig vara nyfiken på viktiga saker. Det är enkelt. Grönt betyder att bilarna får åka. Gult betyder sakta ner. Rött betyder att bilarna måste stanna. Du får inte mixa med de där ljusen så att de inte kan göra sin plikt. Okej, Nicky? Ja, jag fattar inte varför de har satt upp ett trafikljus här ute på landet. Det verkar fel. Trafikljuset gick sönder. Men det gjorde inte så mycket. Det fanns ju inte ens där igår. Det var bara det att igår hade Hoppsan sin bro av grenar att klättra över vägen på. Då kom Nicke på en lösning på problemet. Eftersom Nicke visste hur ett trafikljus fungerade så kunde han ju vara ett. Nicky skötte trafikljuset, funkade allting bättre än det gjorde förut. Åtminstone funkade det bättre för ekorrar. Nicky, du lovade låta bli det där trafikljuset. Va? Det funkar inte längre. Ursäkta mig, Nicky, men klättra ner. Åh,
Åh, där är ju ekorren jag alltid har sett klättra över vägen på de där grenarna. Och de har klippt av din bro av grenar för trafikljuset. Vi behöver ju inte ens trafikljuset. Det är ju knappt någon trafik. Ja, Nicke, ekorre, höna och kycklingar också. Jag ska undersöka hur vi löser den här situationen. Det är mitt jobb. Det visade sig att de hade satt upp det där trafikljuset på fel ställe. Det var meningen att det skulle sättas upp mitt i stan. Bröderna Kvist satte upp en provisorisk ekorrbro som hoppsan kunde använda tills grenarna hade växt ut igen. Och Nicke bestämde sig för att noga studera trafikljusen i stan. De kanske behövde en liten apa. Nicke hittade ett långt och platt rep. Ett sånt här långt rep måste ha någonting som är väldigt viktigt fastknutet i andra änden. Annie, titta vad din maskot har gjort. Jag kan visa hur man gör. Tryck på knappen. Okej, allihopa. Dags för övning. Övning? Nu fick Nicke chansen att se på när de använde all utrustningen och alla verktyg. Och kanske hjälpa till. Nicke hjälpte till att testa luftkudden. Han visade dem vilken bra klättrare han var. Han lärde sig vara försiktig med båtshaken. Och han visade dem att han kommer ihåg hur man rullar in slangen. Kanske inte redo för en maskot. Räddningsuppdrag. En duva sitter fast i en val. Säg ingenting. Åh, vad bra att ni kom så snabbt. Hej, Nicke. Vad är problemet? Där uppe. Duvan flyger ut men flyger sedan direkt in igen. Det verkar som den inte kan orientera sig. Det lät som en duva som Nicke kände. Och det där lät som en dålig duvimitation som Kompass hade hört förut. Den där apan har fler vänner än jag har. Han kom loss. Han kommer att flyga ut genom fönstret. Vi måste klättra upp till honom. Men hur då? Brandbilen kom inte in genom dörren och vår stege är för kort. Rep och talja. Det är för långt från balkongen. Vi kan sticka hål i valen tills duvan ramlar ut. Åh, vår fina val. Kompass blev jätteglad när han såg en välbekant, vad nu än Nicke var för något. Titta! Nicke hjälper honom ut! Nicke kände Kompass så bra så han visste hur han skulle göra. Han höll upp Kompass mot väggen. Kompass fattade och flög så fort han kunde mot väggen.
men självklart missade han väggen totalt. Hurra! Hurra! Bra! Kanon! Bravo! Hallå, Nicke! Vi tar emot dig! Jag antar att det är dags att följa Nicke hem och hitta hundens ägare. Jag kan visa er var Charlie bor. Nicke, du kan tyvärr inte vara vår maskot. För att? För hjältemodiga insatser vid befriandet av en duva inifrån en val. Utser jag dig härmed till inofficiell räddningsapa i grupp 86. Räddningsgrupp 86 har massor med bra verktyg. Men ibland är det rätta verktyget en apa. Vattenpölar. En fotboll. Och en glad liten apa. Det perfekta receptet på en kul dag på landet när det regnar. Nicke tappade bort sin boll. Men han hittade något som han aldrig hade sett förut. En grotta. Nicke visste inte så mycket om grottor. Men han visste en sak om att vara i mörker. Man ser ingenting. Hur skulle han hitta bollen här? Det där har jag. Åh, hej Nicke! Vill du hjälpa mig baka min berömda banankaka? Nicke frågade ekorren Hoppsan om han ville hjälpa till att leta efter bollen i grottan. Den där ekorren visste inte vad han gick miste om när han alltid ville stanna upp vid träden. Grottan var en bra lekplats, tyckte Nicke. Med en liten ficklampa kunde han få fram fantasifulla skuggor. Och förvandla sig själv till en skräckinjagande jätte. Plötsligt blev grottan jätteläskig. För första gången i sitt liv blev Nicke riktigt mörkrädd. När han var i säkerhet i sitt rum blev han glad igen. Han visste att han aldrig mer behövde gå tillbaka till den där spöklika grottan. God natt, Nicke. Ah!
Nicke, är det du? Jag glömde visst att släcka lyset. Glömde jag att släcka alla de här lamporna också? Så. Medan bina samlar sin nektar sprider de något som kallas pollen från blomma till blomma med sina ben. Det hjälper blommorna att växa och bli fler. Här i bikupan förvandlas nektarn till binas matlager. Kan du gissa vad det kallas då, Nicke? Honung, Nicke. Samma honung som du har på mackan. Bina samlar mer än de orkar äta och på så vis får vi den. Här är en till burk till dig. Varsågod! Nicke var förvånad över att någonting som han tyckte var så gott kom från någonting som han hade varit rädd för. Han ville tacka dem. Gå inte så nära, Nicke. Bin kan bli arga om man stör dem i kupan. Jag stannar och hjälper till med kuporna, Nicke. Jag kommer hem snart. Nicke, jag har kommit på ett sätt att flykta på binas bo. Det här är min hemgjorda antibidräkt. Maximalt skyddad. Kom! Jag hoppar på brädan så lekhoggarna kastas upp. Då slås bibovet ner och ramlar ner i tunnan. Sen ger jag det till herr Brolin. Nej, det kanske inte är världens bästa idé. Men jag måste handla snabbt innan kaninerna blir stuckna. Nicke förstod att Bill skulle göra bina arga. Men Bill, du vet att det finns ett bättre sätt att få bort ett bo. Vi flyttar kaninerna i säkerhet och hämtar en professionell bibekämpare, va? Nej, kom tillbaka, Herbert! Jaha, det var verkligen ett stort bo. Men jag kan inte hjälpa er. Men varför inte? Det är för många grenar i vägen. Ni måste skaffa någon som fäller grenarna innan jag kan klättra upp där. Ledsen, jag kan inte fälla grenarna. Aldrig att jag vågar det. Varför det? Alla de där bina. En bibekämpare måste få bort bina innan jag klättrar upp. Jag tar bort bina när han har tagit bort grenarna. Och jag tar bort grenarna när hon tagit bort bina. Nicke kunde inte fatta hur en apa och alla hans grannar kunde bli överlistade av ett gäng bin. Åh, det där var en bra björnimitation. Ja, jag sa till Nicke förut att ingen har sett en björn här omkring på... Ja, Tänker han ta biboet? Vad väntar han på? Bina försvarar sitt hem. Oh.
Jag föreslår att vi väntar här tills bina har försvunnit. Finns det något att äta här? Djurpatrullen, jag fick ett samtal om en björn på en gård uppe i träd. Wow, titta på den. Ingen har sett en björn här på 40 år. Alla experter är här, men en hungrig liten björnunge löste hela problemet. Du hade ju rätt om det här med björnen hela tiden. Nicke hoppades att han snart skulle få se björnen igen. De kanske kunde dela på en till honungssmörgås. Hej killar! Åh, vad du är fin, Nicke! Ja, din högra halva är i alla fall fin. Det ser ut som någon behöver ett halvt bad. Ja, jag vet. Men Nicke vill inte bada mer. Jag fattar inte. Nicke kanske tycker han har blivit för stor för att bada. Självklart. Så är det ju. Åh, min lilla apa håller på att bli stor. Nu vet jag precis hur jag ska göra. Kom nu, Nicke. Vi går in. Tack, professor Wiseman. Ni är ett geni. Okej, ja. Jag förstår varför du inte vill bada längre, Nicke. Jag förstår precis. Det är dags för dig att börja duscha istället. Vrid på kranen, Nicke, och se vad som händer. Nicke? Nicke? Okej. Vill inte bada. Vill inte duscha. Jag ska gå ut och ta en promenad och inte tänka på några problem på ett tag. Men det är faktiskt svårt att inte tänka på någonting alls. Bubblor. Kanske Skuttis var någonstans här i närheten. Hej Bettan! Hej Stefan! Hej! Bettan kunde verkligen göra fina bubblor, men hon var ingen leksaksgroda. Hej Nicke, vi tvättar hundar för att tjäna pengar. Vill du hjälpa till? Ja, Nicke, hjälp till. Det finns tvål och vatten och bubblor och tvål. Bra! Nicke kan hjälpa med att göra bubblor för att locka smutsiga kunder. Nicke märkte att triangelbubbelblåsaren var trasig. Men en fyrkantsbubbelblåsare går lika bra. Jag blev också lurad första gången jag använde dem. Det spelar ingen roll vilken form det är på blåsaren. Bubblorna blir ändå runda. När Nicke blåste bubblor saknade han Skuttis ännu mer. Charlie, du är min lerhögen hund. Hör Nicke, vill hjälpa mig? Kan du tvätta Charlies boll? Var nu inte rädd för att få lite rent vatten på dig. Självklart. Parken. Leran. Charlie. Oh nej, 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 nej. Du blir ju bara smutsigare. Nicke, stanna! Jag kan inte! Okej, vi ses där hemma.
Du vann. Varför sprang du? Nicke, du badar ju. Ja, men se där. Har det skönt? Ja, wow. Jag fattar faktiskt ingenting. Ett bad kan aldrig bli ett riktigt bad utan bubblor och skuttis. Nicke tänkte att han nog skulle behöva ett bra bete. Ja, han kanske behövde en krok först. Nicke åt på en morot när han såg ålen. Ålar kanske också gillade morötter. Eller någon annan favoritapmat. Om Nicke inte snart listade ut vad ålar äter så kommer Bill att vinna den här tävlingen. Om han skyndade sig på skulle han hinna ta ett kort på ålen. Trasig cykel in i slang. Nu måste jag byta ut den här kroken. Jag är snart tillbaka. Du kommer inte hinna fånga den. Nu hade Nicke chansen att fånga ålen så att inte Bill kunde ta hem den. Nu gick det inte att fånga ålen och Nicke hade ingen luft kvar. Det såg illa ut. Snart skulle Bill komma tillbaka med sin nya krok. En krok var precis vad Nicke behövde. Om man bara kunde få vattnet att ligga still. Nicke, har du fått den? Wow, det verkar som den är stor. Ta det lugnt, jag hjälper dig. Nicke ville inte att Bill skulle få ålen, men han ville inte heller att ålen skulle vara fångad i en bur. Nicke, så blir det när du inte använder det riktigt. Fiskespö! Det är bara en gammal bur. Hörru, ålen är i den där buren. Och det var du som fångade den. Okej, du vann. Men Nicke, vi måste hjälpa den så den kommer tillbaka där den hör hemma. Det var därför jag ville fånga den. För att ta den hem, till havet. Eftersom du är stadsunge så vet du inte det här, men
Åla simmar från sötvatten till saltvatten för att leka. Trevlig resa, herr Ål. Det är det bästa sättet att se adjö till någon som ska simma ut i havs. Alla fiskare kom hem med fiskehistorier den kvällen. Herr Kvist berättade om hur han hade befriat en val. Och Nickes historia handlade om hur han och Bill hade befriat en ål. En perfekt pyramid. Verkar som jag klarar mig jättebra utan hjälp i alla fall. Kan du hjälpa mig igen? Jag vill ha det största paketet, men jag vill inte förstöra pyramiden. Nej, paketet som ligger under den där. Nej, paketet som ligger under den där. Nej, paketet som ligger under den där. Tack så mycket. Det här är verkligen en ovanligt rolig affär. Nicke var glad över att affären inte sålde tegelstenar. Den där kvinnan såg ut att behöva hjälp av en apa. Åh! Min pyramid var tydligen inte perfekt. Vad är det ni har där? Det är en skiss på vårt nya skyltfönster. Vi ska ha ett träd, färgglada bollar, massa kul saker. Och det ska bli spännande att se. Tycker jag med. Men jag kan inte göra i ordning innan min son är tillbaks. Bäst jag lägger skissen på ett säkert ställe. Ja, men det låg ju här. Affärsägaren behövde inte vänta på sin son. Nicke skulle göra i ordning skyltfönstret åt honom. Först skulle han leta rätt på ett träd. Han hittade ett bakom kartongerna. Och färgglada bollar. Och ovanför bollarna hittade han en massa andra kul saker. Men skissen kan ju inte ha sprungit iväg av sig själv. Jag älskar den här affären. Jag måste bara komma tillbaka och säga god jul på er. Hejsan, en riktigt god jul. Men varför säger alla god jul helt plötsligt? Ert skyltfönster, vilken bra idé. Åh, hej Nicky, jag... Hur mycket du än betalar den där apan så är han värd det dubbla. Jag har aldrig fått så bra service. Inte jag heller. Så du har jobbat här hela dagen och hjälpt kunder? Och detta? Hörru pappa, det här skyltfönstret som du har hittat på drar hit massa kunder. Affären är proppfull. Det är den. Jag antar att det här blir vår första årliga jul i julirea. Skapad av månadens bästa arbetare, Nicke. Kan vi gå ner från skyltfönstret? Det är sommar. Jag svettas. Ja, jag vet. Handlaren berättade allt om ditt jobb.
Jag är väldigt stolt över dig, Nicke. Om du fortsätter på det där viset kan du köpa den där ugnen alldeles själv. Men här ska du få något så att du orkar stå ut. Vilken god glasyr. Det kanske kom från något som ingen någonsin hade sett. En oupptäckt dinosaurie. Du är en vetenskapsman nu, Nicke. Men hur ska en apa kunna veta hur en oupptäckt dinosaurie ser ut? Hej, Nicke. Och jag tappade några pusselbitar. Jag kan inte lägga färdigt elefantpusslet om jag inte hittar de där bitarna. Bitarna som Nicke hittade såg inte ut att passa i elefantpusslet. Du hittar dem! Nå, du vet inte vad du har hittat när du bara tittar på en bit. Du måste sätta ihop dem först. Ser du? Så för att se hur det han upptäckt ser ut måste Nicke hitta alla benen. Om man hade hittat ett ben i parken så måste resten av benen finnas i närheten. Charlie behandlade fortfarande Nickes upptäckt som en leksak. Det är kanske därför det inte finns så många hundar som är vetenskapsmän. Hon hade inte kvar det. Hennes tassar var leriga. Hon har grävt ner det. Ett till ben. Det här var Nickes alldeles egna utgrävningsplats. En dinosaurie som har väntat i miljontals år på att bli upptäckt. Men det var något som var fel. Benen var precis likadana. Hej, Nicke. Var där? Har du hittat alla de här? Här i parken? Charlie, så det här har gömt alla dina tuggben? Ha, nog är det där Charlies borttappade ben, minsann. Och vi har precis köpt ett alldeles nytt till henne. Så det var därför Charlie behandlade Nickes upptäckt som en leksak. Vilken upptäckt! Vi har letat efter hennes leksak ett helt år. Tack för att du hittade dem, Nicke. Åh, vilken utomordentlig upptäckt, Nicke. Vem vet? En vacker dag kanske du gräver upp en hel dinosaurie. Vi måste gå. Hej då! Vi ses, Nicke! Ha det så kul, Nicke! Hallå där! Har du grävt upp hela parken? Då har du några hål att gräva igen.
Att upptäcka dinosaurieben var jobbigare än han hade trott. Men även om benet som Nicke hittade inte var ett riktigt dinosaurieben, så var det väldigt nära. Så du vill bli lika stor och stark som jag. Okej, jag ska visa dig den bästa träningen så du blir lika stor som jag på 5 år. Nicke kunde inte vänta i 5 år. Inte idag. En, två, tre, fyra och en halv. Nicke hade växt en halv godisstång. Att träna och äta som en giraff hjälpte verkligen. Han kanske kunde tänja ut sig en halv godisstång till. Så där ja, älskling. Så gott. Det finns inget som är så bra som att sova när man ska växa. Och jag vill att du ska växa och bli stor och stark. Allt det här växandet gjorde Nicke trött. Om man växte av att sova var det lika bra att passa på. Nicke växte jättemycket av att sova. I alla fall i drömmarna. Jag är ledsen. Du får inte åka Turbopyton 3000. Du är för stor. Nicke hade inte växt så mycket som han hade drömt. Men han hade växt så att han hade blivit 5 godisstänger lång. Min keps flyger iväg. När mannen med den gula hatten såg Bettans keps flyga iväg blev han påmind om den där förskräckliga dagen. Min hatt flyger iväg. Så är det. Jag är inte rädd för berg- och dalbanan. Jag är ju rädd för att tappa min gula hatt. Din keps är räddad, Bettan! En, två, tre, fyra, fem! Har du redan växt? Det är inte så att du har tuggat lite på godisstängarna, Nicke? Första gången du mättes var godisstängarna så här långa. Då var du 4 stänger lång. Men varje gång du tog en tugga så blev de mindre. Så nu är du 5 stänger lång. Så du har inte växt alls. Ledsen. Men vad är det här för sura miner? Jag vill inte se sura miner i min park, så. Hejsan, Captain Sammy. Jo, den här apan är för kort för att åka Turbopyton 3000. För kort? Han är inte för kort. Apor blir inte så stora. Det är därför vi har den här. Du måste vara så här lång om du är en apaskylten. Du kan åka, Nicke. Och jag följer med dig. Men först, ge mig godisstängerna.
Hundis var van vid att leda folk rätt i entrén, så han använde sina kunskaper till att leda Nicke runt möblerna i lägenheten. När man var apvakt till Nicke fanns det mer att göra än att leda honom runt möblerna. Hundis städade upp efter honom också, vilket hade sina fördelar. Han hjälpte också Nicke att klia sig där han inte kom åt. För varje dag som gick blev Nicke duktigare på att åka rullstol och Hundis såg fram emot att vakta honom. God morgon på dig också, Hundis. Men en dag hade något förändrats. Kom ihåg, använd kryckorna, stöd dig inte på gipset och var en snäll liten apa nu. Hund. De hade lärt Nicke att använda kryckorna på sjukhuset. Men han behövde öva. Snart var Nicke lika duktig på att gå med sina kryckor som han var med sina fötter. Och snart började han bli riktigt frisk. Goda nyheter, Hundis. Nicke får gå på sin gipsade fot nu. Nicke visade Hundis hur hans ben läktes. Men taxar förstår sig inte på röntgenplåtar. Hundis tyckte inte om att vara långt ifrån sin entré. Men Nicke ville gå ut och promenera. Han ville klättra lite grann också. Men det tillät inte Hundis. Han var en seriös apvakt. De gick till parken varje dag. Nicke ritade många fina teckningar. Och Hundis upptäckte att han gillade att ligga i gräset och ta lugna promenader med en apa. Ser du? Benet har lekt ihop. Men hejsan. Nicke var lycklig över att vara frisk igen. Jaha, frisk igen, ser jag. Så gott som ny. Tack för all hjälp, Hundis. Antar att du är tillbaka i entrén med mig, grabben. Nicke ville att Hundis skulle följa med honom ut. Men Hundis hade ett jobb att sköta.
Nicke tog med sig sina vänner hem så att han och hundis kunde leka tillsammans. Ja, Nicke var verkligen sitt vanliga jag igen. Nicke tyckte att de hade ett perfekt litet hus på landet. Men ibland undrade han hur det skulle vara att ha ett perfekt stort hus. Kanske till och med ett landslott. Nicke, titta vad jag har hittat. Mitt gamla fotoalbum. Åh, den där pojken. Det är jag. I alla fall, det fick mig att tänka på, jag har inte varit på stranden på evigheter. Vill åka dit? Vi kan bygga sandslott. Ja, jag vet inte om vi kan bygga ett sandslott som är så där fint. Men vi kan ju alltid försöka. Nicke? Ja, det här betyder väl att du vill åka till strand? Hela vägen till stranden arbetade Nicke med slottsritningen. Han ville att den skulle bli perfekt. Nicke, vi är framme. Känn den salta luften. Nicke! Nicke hade inte förstått att det fanns så här mycket plats att bygga ett slott på. På den här stora ytan kunde han bygga något som var mycket större. Nicke, vänta på mig! Säg till när ritningen på slottet är klar. Han planerade inte att bygga något vanligt, litet sandslott. Nicke sa att han hade byggt ett sandslott här någonstans på stranden. Wow! Kan det här vara Nickes sandslott? Hallå? Är det någon hemma? Nicke! Det är jag! Nicke, det är det häftigaste sandslott en apa någonsin har byggt i hela världen! Nu visste han precis hur hans sandslott skulle se ut. Och han ville att det skulle bli en överraskning. Åh, ska sandslottet se ut så där? Åh, du vill bygga ett sandslott här och jag ska bygga ett där borta. Så att vi kan överraska varandra, är det så du menar? Jo, ja, det verkar kul. Du behöver hink och spade om du ska bygga ett sandslott. Nicke som hade trott att han skulle bygga ett helt sandslott för hand. Det här skulle bli lättare än han trott. Jag kan ge dig några tips. Okej, jag är bakom den här sanddynen så du inte ser vad jag bygger. Nickes sandslott skulle bli en stor överraskning. Jättestor. Först ritade han upp var väggarna skulle vara. Sen märkte han ut var dörren skulle vara. Man måste alltid veta var utgången är om det skulle börja brinna. Nu var det bara det lättaste kvar.
att bygga slottet. Har du haft en skön promenad, Daniel? Det tror jag säkert. Men vad är det där? Jaha, hundis. Det verkar som vi har två dörrvaktshundar idag. Vad säger du om det? Säg hej då, bovar. Hundis liv bestod inte bara av att leka och ha roligt. Det hjälpte om man var avlång och låg i det här jobbet. Tack så mycket. Titta, Daniel, hundis hittade en boll. Duktig bove. Nicke ville också vara en duktig vove. Precis som hans nya hjälte, hundis. Jag håller hissen, tack. Och nu fick han chansen. Men att plocka upp saker med munnen var svårare än det såg ut. Det är en bebis, va? Hej, bebis. Tack, det är en hund, va? Tack, hunden. Hundis trodde inte sina ögon. Alla visste att hundar uppförde sig värdigare än så där. Att vara hund var ett hårt arbete. Titta bara så trött hundis blev. Paketleverans. Ser viktigt ut. Vi levererar det med detsamma. Kom nu, dörrvaktshundar. Oj då. Hörrni, det verkar som vi har fastnat. Det är lugnt, hundis. Vi kan fixa det här. Jag trycker på larmet. Oj då. Det finns bara en väg ut. Vi behöver en apa som kan klättra upp. Hallå? Du har varit en så bra hund, Nicke, att jag nästan glömde att du är en apa. Nicke hade nästan också glömt att han var en apa. Det fanns saker som apor kunde göra bättre än alla andra. Hallå, jag vill anmäla en hiss som har fastnat. Och det bästa av allt, Nicke behövde inte ens tänka efter hur man gjorde när man var en apa. Han gjorde det naturligt. En ficklampa. Tack, Nicke. Och en flaska vatten. Och kuddar. Och en radio. Att vara apa var ibland det bästa man kunde vara i hela världen. Tack, Nicke. Till och med hundis tyckte att Nicke var fantastisk. Han kanske skulle kunna bli en bra hund. En vacker dag. Men Nicke ville inte vara hund och mer. Allt han ville göra var att ta ett bad. Borsta sina tänder. Och gå och lägga sig i sitt nystädade fina rum. Vad finns det mer som kan få en sköldpadda att känna sig som hemma i ett badkar? Grodor.
Ohoj, Nicke! Behöver du hjälp med något? Åh, de här! Varsågod! Simfötterna såg ut som grodfötter. Vänta! Du kan inte springa i var... Det var inget. Ja, du har doppat dig i alla fall. Vill du låna den här med? Simfötterna hjälpte Nicke att simma fortare så att han hann ikapp grodorna. Det hjälpte också att grodorna aldrig hade sett en groda som var så stor och hårig förut. Nu lät till och med hans badkar som ett sköldpaddshem. Det kanske inte räckte med sand, sniglar och grodor. Nicke tog hem så mycket gröna saker från sjön som man kunde hitta. En del saker var riktigt slämmiga. Han hade till och med fångat en fisk. Det måste väl ändå sköldpaddor gilla. Varför räckte det inte med sand och sniglar och grodor och näckrosor och slämmiga saker och en fisk? Det enda som fanns kvar i sjön som inte Nicke hade i sitt badkar var Herr Kvist. En apa kanske aldrig kunde göra en sköldpadda nöjd. Han kanske borde lämna den i fred. Så Nicke bestämde sig för att fortsätta med det han höll på med från början. Leta efter Bills frisbee som hade sjunkit. Men förutom den borttappade leksaken upptäckte han något annat. Och han upptäckte att de kunde hålla andan mycket, mycket länge. Mycket längre än en apa. Ah, vilken dag. Jag längtar efter en lång avkopplande stund i badkar. Vem är du? Nicke, var det verkligen så länge sedan jag städade badkaret eller har du gjort det här? Okej, nu är alla tillbaka i sina hem. Jag hoppas du har lärt dig att det behövs mer än ett smutsigt badkar för att skapa ett lyckligt hem. När Nicke tänkte tillbaka förstod han att även om det skulle vara kul att ha maskar som bodde under hans säng så skulle de vara lyckligare i sitt eget hem, jorden. Men det var spännande att tänka på att nya vänner kunde dyka upp när som helst, till och med hans egen trädgård. Ja, till och med under den. Plötsligt kom han på precis hur.
Jag tror att det kommer bli ännu kallare imorgon. Tyvärr. Men du kan i alla fall ha varma drömmar. Godnatt. Kallare imorgon. Nicky kunde knappt vänta. Glöm inte att ta på dig mössan. Nickes experiment hade fungerat. Nicke hade gjort ett helt bowlingsätt. Äntligen hade han kul. Då gjorde hoppsan något oväntat. Först tänkte Nicke att ekorrar nog inte gillar bowling. Men hoppsan ville bara komma åt sina frusna nötter. Nicke och hoppsan spelade nöthockey till solen gick ner. Sen gjorde Nicke i ordning för nästa dag. Nästa morgon hade Nicke bråttom ut. Du behöver nog ingen mössa och halsduk. Det är varmare idag. Det var en härlig dag. Nu visste han ju att det kunde vara kul på vintern. Det var bara det att idag var det inte tillräckligt kallt för att saker skulle frysa till is. Han tänkte på allt jobb han hade lagt ner för att uppfinna roliga saker, helt i onödan. Vinter. Det var som en berg- och dalbana med en massa blä. Har det redan börjat? De sa att det skulle snöa jättemycket i natt. Vilken tur att jag köpte en ny snöskyffel. Hans experiment hade inte varit i onödan i alla fall. Tack vare dem hade han haft kul under den tråkiga vintern innan första snön kom. Nicke, det snöar in i huset. Ja, vintern är som en berg- och dalbana. Och apor älskar berg- och dalbanor. Att vi ska bli mätta innan maten. För att mäta klösmärkena på dörren behövde Nicke något som var längre. Jag tror han är restaurangkritiker. Han tar smakprov på pastan. Klösmärkena hade ett djup också. Hur ska Nicke mäta det? Wow. Var är plåten med ravioli? Jag har ju precis gjort dem.
Kypan, kan vi få lite vatten? Nu provsmakar han raviolin. Han verkar tycka bättre om den än spagettin. Den släpar han över hela golvet. Klösmärkena på soffan var kortare än de på dörren. Och de var mycket djupare också. Nicke kunde bevisa att klösmärkena inte var likadana. Gnocchi var oskyldig. Men vänta. Vem har gjort klösmärkena? Nicke kunde inte lämna det här mysteriet olöst. Han måste ta reda på vem som gjort de där klösmärkena. Det fanns inget som tydde på att en björn eller dinosaurie hade varit där. Var är vårt vitlöksbröd? Och det var ett tag sedan vi beställde det. Jag tycker faktiskt er kypare är lite lat. Åh, jag är hemskt ledsen. Mitt skosi, jag ska hämta det genast. Åh, han är ingen kypare. Han testar restaurangen åt en tidning. Var inte dum. Det är sant. Han gillar verkligen raviolin. De här märkena hade inte varit här tidigare. De är alldeles färska. Det här är den mest noggranna undersökningen jag någonsin sett. Ja, det där är ingen restaurangkritiker eller kypare. Det är en apa. En stor vetenskapsman ger inte upp för en liten motgång. Nu måste Nicke ta det lugnt och använda huvudet. De känner honom, han är inte en apa. Den där killen har så fel. Nicke visade dem vad han hade upptäckt. Denna grabb. Du har bevisat att Gnocchi är oskyldig. Jag är så glad. Jag gör nu 2 brickor med cannelloni. Just det! Cannelloni till allihop! Huset bjuder! Att göra cannelloni till alla var väldigt jobbigt. För trots att Nicke tänkte som en vetenskapsman så åt han som en apa. Jag måste hjälpa till att lägga tillbaka dem här. Vadå vi? Jag ska slå mitt rekord. Att ta andras post är ett brott. Antingen en 211 eller 907A. Du vet att han gjorde det. Därför är du hans medbrottsling. Nickes längtan efter en frukt som belöning hade gjort honom till en brottsling. Oavsiktligt. Du kunde inte veta, Nicke. Du är en apa. Jag gör det. Så jag kan fortsätta spela snart. Du är långsam. Jag är äldre, smartare och snabbare. Jaså, minsan. Vad sägs som att den som levererar flest paket på kortast tid får spela spelet? Du, Charlie och grannapan kan vara ett lag. Jag slår er ändå. Han heter Nicke. Och vi är med. 3. Lätt som en plätt. Något till det här huset? Vänta nu.
Det där är till 15. Vi måste hitta ett där det står 8. Ni måste jobba snabbare än så här. Medan Bettan och Nicke letade sprang Stefan omkring och levererade. Det finns inget paket till nummer 8. Vilket slöseri med tid. Det här är mitt sjätte och ni har inte ens levererat ett. Han är för snabb. De ligger i nummerordning. Bra jobbat, Nicke. Inget till nummer 8, men vi har 3 paket till 14. Jämna nummer på den här sidan av gatan, ojämna på den andra sidan. Okej, sätt igång. Så satte de igång och delade ut paketen i turordning. Charlie hjälpte också till. Stefan sprang snabbt, men hans paket var i oordning, medan flicka-apa-hundlaget delade ut sina paket i nummerordning. Jag har delat ut 11 paket, men var alla paket tagit vägen? Vi har precis delat ut vårt 11:e också, så den som delar ut sitt sista paket snabbast vinner. 20 på andra änden av gatan igen. Vi kommer vinna. Han måste springa långt bort. Det här är till nummer 9 på Stora gatan. Nummer 9 finns inte. Vad ska vi göra? Där är 7 och 11. Jag vet inte. Nummer 9! Du hittar den! Upp på nu. Jag var här när paketet levererades. Så någon måste ha stulit det. Skicka hit en polis. Nu skicka 2 poliser. Nej, 4. Jag vill att någon tar fast... Hittat det. Betyder det att vi får spela? Nej, ni måste vinna först. Okej, ni får spela. Ja, Nicke! Vi vann! Ja, vi klarade det! Det är helt otroligt! Var är mitt spel? Jag la det här. Vart kan det ha tagit vägen? Jag försökte slå rekordet och jag som var på nivå 7... När man ska bära in en ny matta i huset behövs en man och en apa. Vilken tur att Nicke har sin vän, mannen med den gula hatten, som kan hjälpa till. Jag bär här framme och du ser till att mattan inte stöter emot något eller släpar i marken. Vänta ett tag. Är det okej där bak? Okej, då lägger jag ner den. Tack, Nicke. Jag är så glad att jag fick tag i den här mattan. Nicke tyckte det var fint med en stor tunnel i rummet. Det var fint när den var utrullad också. Professor Wiseman hade rätt. Det är en jättefin matta. Jag måste ta ett kort och visa henne. Har man sett. Jag har glömt att köpa batterier. Okej, jag är snart tillbaka. Var en snäll liten apa. Vilken fin matta. Att bära in en matta gör alltid en liten apa törstig på vinbärssaft.
mycket vinbärssaft. Det är skönt att vifta med tårna på mattan. Så det är antagligen skönt att hoppa på den också. Det här var inte bra. Nicke måste få bort saften från mattan. Vad ska han göra nu? Tvål. Tvål tvättar rent saker. Mycket tvål tvättar ännu mer rent. Skumbad kommer att få den att lukta gott. Det var definitivt för mycket tvål. Okej, perfekt. Men det var något som saknades. Vatten. Hur står det till idag? Jo, jag skulle vilja köpa den här. Den skulle passa perfekt till min nya fina matta. Vänta, vänta. De här benen. Ja, de skulle nog riva sönder min fina matta. Åh, jag kan fixa det. Jag byter dem mot några som inte kan riva sönder mattan. Ta bara några minuter om ni har tid att vänta. Jag kan knappt vänta med att ta ett kort på den där pallen och min nya matta. Då sa jag att jag köpt en jättefin matta. Nicke måste få bort allt lödder ur huset så han kunde se om mattan hade blivit ren. Nicke blev glad när han såg glaset med vinbärssaft. Tur att all saft inte hade runnit ut. Man får tydligen bättre minne av vinbärssaft. För nu kom Nicke ihåg när det var översvämning i grannens källare.